God afton alla stora och små barn. Mitt namn är Ganglere och jag tjänstgör som överherold och stjärntydare vid Nordmarks hov. I detta uppdrag så får jag olika uppgifter av första och förstinnan, och idag har de bett mig att berätta en saga från Karl den Stores tid. Jag kommer att dela upp den här sagan i tre delar, och alla tre delarna kommer att nå någon gång på något sätt under detta pestknäcke, detta andra pestknäcke i Nordmarks historia. Hoppas vi verkligen slipper fler. Och sagan heter Rogero och Brandavante. Under Karl den Stores krig mot muslimerna utspelades många märkliga och magiska människoöden. Men knappast något mer underligt än Rogero och Brandavantes. Brandavante var nog så ovanligt som en kvinnlig krigare i Karl den Stores armé. Hon kallades den vita riddaren av sina kamrater. Just denna färg bar hennes rustning. Under flera drabbningar hade hon mött och stridit mot den muslimske kämpen Rogero. Men från första ögonblicket hade de båda blivit kära i varandra. Till slut bestämde de sig för att sluta låtsas och mötas som älskande. Ett högt berg en bit från slagfältet skulle bli platsen för deras första hemliga träff. Brandavante gav sig dit, men Rogero dök aldrig upp. Däremot fanns det en annan riddare på mötesplatsen. Han tycktes medtagen och höjde endast trött på huvudet då Brandavante närmade sig. Om du letar efter den mörkhyade kämpen blev han bortförd liksom de andra, sa. Endast jag lyckades undkomma, men jag orkar inte fly längre. Det visade sig att trollkaren Atlantes hade kidnappat en hel klump med riddare, bland dem Rogero, och fört dem till sitt slott på bergets topp. Brandavante undrar om riddaren vill följa med henne, om hon satte kurs mot bergstoppen för att befria trollkarlens fångar. Och då gick den trötte främlingen med på, om man bara fick vila upp sig först. Då Brandavante talade om vem hon var, bleknade riddaren. Det visade sig att deras respektive familjer var inblandade i en lång fejd. Alltså var de egentligen dödliga fiender. Riddaren sa inget, men han tänkte desto mera då han började klättra efter Brandavante. Då de kommit ett stycke på väg knuffade riddaren plötsligt ner Brandavante i en djup klippa. Som genom ett under slog hon sig knappt alls och reste sig genast för att se vart hon hamnat. Hon befann sig i en stor grotta med en märklig stenlåda, nästan som en sorts kista. Det där är Merlin, trollkarens grav, hördes en röst bakom henne. Där slumrar han till världen behöver honom i en tid av stor kris. Ur skuggorna kom en kvinna i purpurröd mantel. Detta var, fick Brandavante veta, häxan Melissa som vaktade graven. Melissa visste redan Brandavantes ärende och gav henne en magisk ring. Den här ringen kommer att skydda dig mot förtrollning, och lägger du den i din mun så blir du osynlig. Beväpnad med detta sagolika föremål fortsatte Brandavante sin klättring mot slottet. Då hon nästan var framme hörde hon ett frustande i luften bakom henne. Det var trollkaren Atlantes som iklädd sin svarta rustning kom ridande på sin hippogrif. En varelse som är hälften örn och hälften häst. Han kastade den ena skarpa oskviggen efter den andra mot Brandavante, men eftersom hon hade ringen blev hon inte skadad. Istället låtsades hon bli träffad och kastade sig till marken. Nöjd närmade sig Atlantes för att dela ut dödsstöten. Men då han var inom armlängds avstånd drog Brandavante med huggormens snabbhet sitt svärd och slog trollkarlen från sitt märkliga riddjur. Nu ska du genast släppa Rogero och de andra riddarna, befallde Brandavante och lät svärdspetsen vila mot trollkarlens hals. Ja, i ett sådant läge fanns inget annat att göra. Strax kunde Brandavante omfamna sin älskade Rogero. Nu fick hon höra orsaken till trollkarlens handlande. Det visade sig att Rogero var Atlantes fosterson. Allt han ville var att skydda Rogero mot världens ondska genom att stänga in honom i sitt slott.
De övriga riddarna ville att Lante bara skulle vara sällskap åt Rogero i fångenskapen. Bradamante gav nu Rogero sin ring. Den här kan du nog ha mer nytta av, sa och trädde den på hans finger. Nu ville Rogero gärna pröva hur det kändes att rida på en hippogriff. Atlantes gick motvilligt med på detta. Men knappt hade Rogero hunnit upp på djurets rygg förrän det for iväg ett vilt sken. Innan någon hunnit blinka så hade ekipaget redan försvunnit långt upp i morgon. Där bryter vi första delen för att återkomma ganska snart och veta mer om hur det går för Rogero som flyger iväg på hippogriffen. Vi ses snart igen.